أنا أتابع معكم الآن بعد بسم الله الرحمن الرحيم حكاية لصة. الآن فقط النصب السويدي، استمعوا له، استمعوا له مرات ومرات، لا تفكروا كثيرا. سوف أكتب لكم معاني الكلمات لاحقا. المهم تستمعوا إلى المقطع، استمعوا عدة مرات. حسنا، نتابع. Nu skulle skeppen resa kring världen. Den stora holmen där borta var Asien. Den stora stenen var Afrika. Den lilla holmen var Amerika. Som ni ser här, där är Lasse, sitter bredvid stranden. Där är pappas båt, där är en brygga och där är stenen och holmen. De små stenarna var Polynesien och stranden där skeppen seglade ut var Europa. De små stenarna var Polynesien och stranden där skeppen seglade ut var Europa. Hela flottan reste ut och flöt långt bort till världsdelarna. Linjeskeppen seglade raka vägen till Asien. Fregatterna reste till Afrika, bryggorna till Amerika och skonrätterna till Polynesien. Men Lasse Liten stod kvar i Europa och kastade småstenar ut i världshavet. Linje خب يا إخوتي هي سفينة شراعية كانت ضخمة كانت توضع في المقدمة لأنها كانت تمشي بخط مستقيم لذلك ترجمتها باللغة العربية السفينة الخطية. فريقتنا هي الفرقاطات وبريقنا هي سفن الشحن وسكونريتنا هي سفن ذات أشرعة مائلة سهلة الحركة. نعم نتابع. Vid stranden av Europa låg en riktig båt, pappas egen, vackra vitmålade båt. Och Lasse Liten klev i båten. Ärtskivsbåtarna hade hunnit så långt att de bara syntes som små grästrån ute på oceanen. Lasse Liten fick lust att själv resa ut till världsdelarna. Det hade väl pappa och mamma förbjudit. Men Lasse Liten kom inte ihåg det. Jag skulle ro ett litet stycke till, tänkte han. Jag skulle taga fast skeppet Herkules nära Asiens kust och sedan ror jag hem till Europa igen. Lasse Liten ruskade på kedjan som båten var för fastbuden med och det var märkvärdigt att kedjan lossnade. Rutsch, ratsch, karl är kar och så sköt Lasse Liten ut båten. Nu skulle han ro, och ro kunde han, eftersom han hade rått så ofta på trappan där hemma, när han lekte att trappan var båt och pappas stora skepp öra. Pappas stora skepp öra. Skepp يعني asa, öra يعني مجداف. Men när Lasse Liten ville ro, dema arada Lasse Liten en yujaddif, fanns inga åror i båten. لم يكن هناك مجاديف في القارب. أورونا var inlåsta i strandboden. المجاديف كانت مقفل عليها في الكوخ الصغير على الشاطئ. ولاسا ليتن hade inte märkt att båten var tom. Det är inte så lätt som man kan tro att ro till Asien utan årar. Vad skulle Lasse Liten nu göra? Båten var redan ett gott stycke ute på sjön och vinden som blåste från land drev honom ständigt längre ut. Nu blev Lasse Liten rädd och började skrika. Men ingen människa fanns på stranden. Ingen hörde honom. Endast en stor kråka satt ensam i den stora björken. Nedanför björken kröp trädgårdsmästarens svarta katt. Och lurade på kråkan.
Ingen dera brydde sig det minsta om Lasseliten som drev ut i sjön. Ack, vad Lasseliten nu ångrade att han varit olydig och gått i båten, fast en far och mor så ofta förbjudit det. Nu var det för sent. Nu kunde han inte komma till land längre. Kanske skulle han förgås på den stora sjön. Vad skulle han göra? När han skrikit sig trött och ingen hörde honom, knäppte han sina små händer och sade: Gud, Gud, var inte ledsen på Lasseliten. Och så somnade han. Fast än det nu var ljusa dagen, satt den gamla Nuckomatti vid stranden av fjäderholmarna och metade små barn med sitt långa metespö. Han hörde de sakta orden som Lasseliten talat till Gud. Strax drog han båten till sig och lade Lasseliten att sova i rusenbäddena. Därpå satte Nuckomatti åt en av drömmarna: lek med Lasseliten så att han inte får tråkigt. Det var en liten drömgosse, så liten att han var mindre än Lasse själv. Han hade blå ögon, ljust hår, röd mössa med silverband och vit tröja och pärlor på kragen. Han kom till Lasseliten och sade: har du lust att resa kring världen? Ja, sade Lasse i sömnen, visst har jag lust. Kom då, sa drömmens gosse, och låt oss segla på dina ertskidsfartyg. Du seglar på Herkules och jag reser på Loppan. Så reste de från fjäderholmarna, och om en liten stund var Herkules och Loppan vid Asien. Stränder långt borta vid världens ände, där ishavet flyter genom Berings sund tillsammans med Stilla oceanen. Här var så kallt, de höga isbergen glimmade underligt. Och de stora valfiskarna bodde nu under tak. De kunde inte stöta hål i isen med sina klumpiga huvuden. Runt omkring på de öde stränderna var snö och åter snö, så långt ögat kunde se. Där rörde sig små grå människor, klädda i luddigt skinn, och åkte i små sledar genom drivorna. Men slederna var förspända med hundar. Skulle vi gå i land här? Frågade drömmens gosse. Nej, sade Lasseliten, jag är så rädd att valfiskarna slukar oss med och de stora hundarna biter oss. Låt oss hellre resa till en annan världsdel. Ja, sade drömmen med den röda mössan och silverbandet. Vi har inte långt till Amerika, och i detsamma var de där. Det var solsken och mycket varmt. De höga palmerna stod i långa rader på stranden och bar kokosnötter på topparna. Människor, röda som koppar, red i sporrsträck över de omätliga gröna ängarna och kastade sina spjut mot buffeloxarna som vände sina vassa horn mot dem. En ofantlig kungsorm hade krupit upp på den högsta palmens stam och kastade sig ned på ett litet lammadjur som petade vid foten av palmen. Knapps så var det förbi med det lilla lammdjuret. Skulle vi gå land här? Frågade drömmens gosse. Nej, sade